My iPhone is broken. And it's pink. Pink, but only on this side. Because I don't know. This side went broken. Så bra engelska! Jag känner att jag fastnat på den. Okej, vem börjar? Hi. Or. Vad heter det? Or. Jag kör på vår. Okej, börja. Vår. Kör vi på vår? Aj! Nej! Men inte meningen att skulle träffa sådär bra. Okej. Hello. Our. Nej. Is. Ska jag säga innan? Jag fattar inte hur de kan få ben över. Welcome to Erika's home and this is Jackass. We got success in Swedish. Två, tre. På näsan. Kolla, vi har övat lite. En gång till. Jag hoppas du fick med det där. Säg nattunget again. Vad ska jag göra på mig? Okay. Vi kallar den en skruvfläta med grejer som... Jag fastnar på en rad. Nu kör vi. Se till att inte ställa dig framför nu. Ställa. Alltså, nu är det framför. Ska vi sitta lite mer så kanske? Fast nej, du får sitta lite mer. Jag åt en tårta med guld på i torsdag.